วัสดีครับพี่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับการขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมในการแสดงความรักของเจ้าบ่าวเจ้าสาวซึ่งอยู่คนละขั้วโลกครับก็วันนี้เป็นวันดีนะครับขอบคุณแล้วก็แสดงความดีใจต่อท่านนะครับและขออาศัยฤทธิ์เดชของพระเจ้าด้วยนะครับขอโปรดประทานพรให้ผู้บ่าวสาวมีความชื่นชมยินดีทุกสิ่งในชีวิตให้ประสบความสำเร็จทุกประการและขอพระเจ้าทรงนำใจของท่านทั้งหลายให้เข้าถึงความรักของพระคริสต์และถึงความมั่นคงของพระคริสต์ครับครับขอพระเจ้าทรงไว้พระพรขอพระคุณพระเจ้าที่การประทานความรักให้เราทั้งหลายและประทานความรักให้สาวสาวทุกคนเป็นความรักข้ามโลกซึ่งพระเจ้าทรงประทานให้ความรักนั้นโปรดทรงงานและกระทำคุณให้ไม่สร้างจดจำความไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติแต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบขอพระเจ้าไว้พระพรท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ขอให้ลูกทั้งสองมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปด้วยค่ะKære Morten, jeg vil aller først få gratulere deg og ditt nye med dagen. Det er spesielt for meg å få lov å oppleve familien samlet her i dag, særlig fordi du var veldig bestemt for å sende din lille søske da du ble født. Du har alltid vært en omsorgsfull og varm person. Selv om livet har gitt deg noen tøffe og mange tøffe tak, har du alltid klart å reise deg igjen. Aldri har du klandret noen de små ditt deg imot. Du har en indre styrke og du er en inspirasjon med din optimisme og livsglede. For mamma har du alltid vært en støtte i motgang og medgang, og jeg er utrolig glad i deg. Som gutt var du aktiv på flere måter, blant annet med skihopping og fotball. Sist nevnte har du nå tatt opp igjen som en hobby. Ikke minst har du og Sebastian felles interesse i fotball. Og da du og jeg spilte fotball på Rødland i Hallandet, var man mer naturlig enn å sette lille søster på 7 år i mål. Og som liten skulle man tro at du drømte om å bli politiker. Hvorfor skulle du ellers kalle deg selv på båten? Selv om skolegangen ikke var så lystbetont for deg, skulle din stor interesse for data vise seg sikre en fremtidig karriere. Kombinasjon mellom teknisk begavelse, kreativitet og et godt lag med mennesker har ført etter spennende jobben, og ikke minst til jobben du har i dag, hvor du virkelig får utfordre deg kreativt. Jeg ønsker ditt hjertelig velkommen i familien, og takker hun for et barn for at Espen ikke ble den som ble gift med deg. Du har da stått etter ro, og det er det beste tegnet på at du har funnet det du trenger i ditt liv, nemlig deg til meg. Til slutt, hjertelig takk for denne helt spesielle bryllupsfesten som dere har ordnet for å samle oss alle her i vårt detaljer. Lykke til meg, jeg er veldig glad i deg. พร้อมไหมคะนั่นคือคำอวยพรของคุณแม่เลยเกรสการ์ดคำอวยพรของคุณแม่กันนะคะซึ่งคุณแม่บอกว่าอันดับแรกแม่ขอแสดงความยินดีในวันนี้ของหมอเต็นและพิกกี้หมอเต็นเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่และเป็นคนที่มีความอบอุ่นเสมอถึงแม้ว่าชีวิตที่หมอเต็นได้เดินผ่านมามันจะมีอุปสรรคอยู่บ้างแต่หมอเต็นก็ลุกขึ้นสู้ด้วยตัวเองได้อีกครั้ง
มอเต็นไม่เคยกล่าวโทษหรือตำหนิสิ่งใดๆที่ผิดพลาดได้เกิดขึ้นกับตัวเขาเลยมอเต็นมีจิตใจที่เข้มแข็งมากมีแรงบันดาลใจกับการมองโลกในแง่ดีและมีความสุขในชีวิตซึ่งมอเต็นเป็นผู้ชายที่คล่องแคล่วกระฉับกระเฉงในหลายอย่างเช่นการกีฬาฟุตบอลและกระโดดสกีโดยเฉพาะฟุตบอลเป็นกีฬาที่ยามว่างและเป็นกิจกรรมร่วมกับเซบาสเตียนแม่ขอต้อนรับพิกกี้เข้าสู่ครอบครัวของเราด้วยความรักความจริงใจตอนนี้พิกกี้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอย่างราบรื่นและมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ได้พิสูจน์แล้วว่าพิกกี้ได้สิ่งที่ต้องการในชีวิตแล้วสุดท้ายนี้ขอบคุณด้วยความจริงใจในความ Amazing ของงานเลี้ยงที่อบอุ่นในเมืองไทยที่มีแต่ความสวยงามคุณแม่ชื่นชมยินดีเป็นอย่างมากนั่นคือความรู้สึกของคุณแม่นะคะเขาเรียกเกรซได้เหมือนกับโซฟีนิดคุณแม่ค่ะค่ะขอเสียงปรบมือให้ความอบอุ่นของแม่ค่ะค่ะขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจเอกสลาวุฒิศรีชัยผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรชำสูงสถานีตำรวจภูธรชำสูงอำเภอชำสูงจังหวัดขอนแก่นนะคะซึ่งเดินทางมาไกลมากเลยจากอีสานบ้านเฮานะคะมาเป็นเกียรติให้กับติ๊กกี้และหมดเต็นขอเรียนเชิญท่านข้างบนเลยค่ะครับแขกผู้มีเกียรติชาวไทยนะครับแขกไม่เกียรติชาวนอร์เวย์ทุกท่านนะครับก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบคุณคุณพ่ออาจิรพันธ์นะครับคุณแม่นุยงศรีนะฮะแล้วก็คุณแม่ของโมเตอร์นะครับที่ให้เกียรติผมได้มากราบแสดงความยินดีและกล่าวอวยพรสำหรับคุณติ๊กกี้และคุณโมเตอร์นะครับผู้บ่าวสาวในวันนี้นะครับในส่วนของผมแล้วเนี่ยก็เป็นญาติกับติ๊กกี้ครับซึ่งได้รับเกียรติเชิญมาในวันนี้ซึ่งเป็นงานเล็กๆกันเองแล้วมีความอบอุ่นมากนะครับท่านจะสังเกตได้ว่าเราเป็นกันเองจริงๆนะครับแม้กระทั่งพิธีกรคุณมนเฟตนะครับใช้ความเป็นกันเองมากนะครับผมเชื่อเลยว่าสำหรับคุณติ๊กกี้และคุณโมเตอร์นะครับจะเป็นบุพเพสันนิวาสจริงๆนะครับซึ่งคุณพ่อคุณแม่ได้กล่าวไปแล้วว่าประเทศไทยกับประเทศนอร์เวย์ซึ่งอยู่คนละทวีปนะครับเป็นบุพเพสันนิวาสที่คุณติ๊กกี้กับคุณโมเตอร์ได้พบกันเจอกันก็เกิดความรักแล้วก็มีในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าทั้งสองท่านคงจะครองรักครองเรือนกันไปอยู่ตลอดนะครับตลอดไปนะครับซึ่งเมื่อกี้ทางด้านคุณแม่ของโมเตอร์ได้กล่าวแล้วว่าโมเตอร์มีความรับผิดชอบต่างๆนะครับผมในฐานะที่ได้รับเกียรติจากคุณพ่อและคุณแม่นะครับก็ขอฝากคุณติ๊กกี้ไว้กับชาวนอร์เวย์ไว้ด้วยนะครับนะครับในส่วนของแล้วสุดท้ายในท้ายนี้นะครับขอกราบคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับทั้งบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีนาถนะครับจงดลบันดาลให้คุณติ๊กกี้และคุณโมเตอร์นะครับมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณครับขอขอบพระคุณท่านพลตำรวจเอกสลาวุฒิศรีชัยนะคะท่านก็ไร้มนต์ยาวเลยค่ะพิธีกรเอาสั้นๆนะคะท่านประทับใจสำหรับติ๊กกี้มากเนาะเอาแดแร่หมดนะเดี๋ยวมาดูอะไรฟอร์ชิกตี้ฮันฮับพิสตูลเดี๋ยวมาดูพัสเซคุณพ่อฮันติ๊กกี้ดาครัสอมดอตไรฟามิเรียนSastra y familia, so han very glad, glad for dere. Og han hørte at mamma din snakket om at du er så supert om Mira da.
Så jeg kan ønske dere skal ha lykkelig og happy, happy. Håper dere kan. Ok. Er dette bra stemme? Hei alle sammen. Takk for at dere kom for å feire den viktigste dagen i deres og mitt liv. Kjære mamma, jeg er stolt av deg. Du har vært i Norge i 12 år. Det er vanskelig å komme fra et annet land som voksen og lære å snakke og ikke minst skrive på et annet språk. Jeg er stolt av deg og pappa. Du behandler meg som en ekte sønn og har alltid tid til å spille fotball og se på film selv om du har sett den før. Det er også veldig morsomt. Du er en god pappa for meg. Ja, for meg betyr det alt. Mange ganger dropper jeg venner for å være med dere. Dere kan jo bare gjette hvorfor. Jeg vil også takke deg, bestemor. Fordi du har født en nydelig sønn som nå er en mann som skal gifte seg med min mamma. Takk til begge to. Takk til pappa for at du spurte meg først om du kunne gifte deg med mamma. Takk til dere begge som alltid støtter meg, trøster meg når jeg har det vondt og hjelper meg med lekser. Jeg elsker deg av hele mitt hjerte. Takk. ผมได้ฟังกันนะคะว่าน้องเซบาสเตียนคุยอะไรกันนะเราขออนุญาตแปลคำอวยพรของเซบาสเตียนเป็นภาษาไทยนะคะนับแรกเซบาสเตียนบอกว่าสวัสดีครับทุกคนขอบคุณมากๆนะครับที่ทุกๆคนมาร่วมงานในวันนี้ซึ่งเป็นวันที่สำคัญมากๆในชีวิตของเซบาสเตียนคุณแม่แล้วก็คุณพ่อหมอเติ้ลนะคะเซบาสเตียนบอกว่าแม่ครับผมภูมิใจในตัวแม่ที่สุดเลยที่แม่อยู่นอร์เวย์เป็นเวลาเกือบ12ปีแล้วก็เรียนรู้ในการใช้ภาษาการพูดการเขียนซึ่งเป็นภาษานอร์เวย์นะคะมันยากมากที่จะพูดหรือเขียนภาษานอร์เวย์ถ้าเรามาจากประเทศไทยหรือต่างประเทศนะคะเซบาสเตียนบอกอีกว่าการพูดและการเขียนภาษานอร์เวย์นี่เป็นภาษาที่ไม่ง่ายเลยและต้องใช้เวลานานในการเรียนรู้ถึงจะพูดได้เซบาสเตียนจึงภูมิใจในตัวแม่นะคะที่แม่ทำได้และเซบาสเตียนก็บอกอีกว่าเซบาสเตียนภูมิใจในพ่อโมเติ้ลนะคะที่ได้ดูแลเลี้ยงดูเขาเหมือนลูกแท้ๆในไส้นะคะแล้วก็พ่อโมเติ้ลนี่ก็ชอบที่จะเล่นฟุตบอลกับเขาเพราะเป็นความสนใจเดียวกันเซบาสเตียนก็เป็นนักฟุตบอลนะคะคุณพ่อมาร์ตินก็ชอบเล่นฟุตบอลสองคนนี้ไปด้วยกันก็ลิเวอร์พูลแฟนส์นะคะแล้วก็เซบาสเตียนยังบอกอีกว่าคุณพ่อมาร์ตินเป็นคนที่สนุกสนานแล้วก็เป็นคุณพ่อที่ดีที่สุดสำหรับเซบาสเตียนเซบาสเตียนยังบอกอีกว่าขอบคุณสำหรับคุณตาคุณยายนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคุณยายกาดด้วยที่ได้ให้พ่อหมอเติ้ลกับเซบาสเตียนนะคะเซบาสเตียนดีใจมากที่วันนี้เป็นวันแต่งงานของคุณแม่แล้วก็ขอให้คุณแม่และพ่อหมอเติ้ลมีความสุขมากๆเซบาสเตียนรักคุณพ่อคุณแม่สุดหัวใจของเขาค่ะขอบคุณมากค่ะOh, this is mine? So I'm just going to talk for more.
da begynner jeg med å si, kjære Morten, det er med en stor ære å bli valgt som forlover i bryllupet ditt. Du skal vite at jeg har gledet meg enormt mye til planen i dag. For at nå er du faktisk gift for ikke første, men andre gang. På 4 måneder eller noe. Heldigvis med den samme jenta. Men også fordi at nå blir det min tur til å si noe velvalgt ord om deg. Jeg kommer nok inn på deg også. Jeg og Morten, vi har kjent hverandre i mer enn halve livet. Men vi har aldri helt klart å finne ut hvordan var det egentlig vi ble kjent, hva var det som var greia. Jeg vet ikke, og jeg vet at Morten, han er ikke helt sikker på hva han eller. Kanskje det var et eller annet veldig lystig lag, hvem vet. Men i hvert fall så er det sånn at helt siden den første gangen jeg traff Morten, så har han på en måte vært helt sånn, altså, han ble den nærmeste med en gang. Og sånn har det bare fortsatt å være. Og sånn har det vært nå i godt over 20 år. Og vi har jo et vennskap som jeg må si med hånda på hjertet at jeg setter en måte stor pris på. Fordi Morten, han er en venn som alltid er der, som alltid stiller opp. Og jeg håper han vet at det er også den andre veien rundt. Det er likeledes med meg og for deg. Det er jo lite man vet med sikkerhet om fremtiden, men jeg føler meg rimelig overbevist om at det vennskap som vi har, det kommer til å bestå og leve ut. Morten, det er liksom flere enn meg og Morten som kanskje har sett det at vi står hverandre ganske nært, og bare for å liksom ta en sånn illustrasjon på det, så har jeg lyst til å sitere noe som Gerd sa til meg og broren og moren til Morten i forbindelse med de bryllupsforberedelsene som vi hadde. Og sånn at en stund så var jeg sikker på at det skulle bli deg og Morten og jeg skal. Ja, ja, kanskje jeg hadde hatt en annen seksuell legning og så videre, men... De fleste av dere, de kjenner dere vel enig at Morten er en fyr som er lett å bli glad i. Han er utadvendt, han er sosial. Han har behagelig vesen, han ler mye og er sjeldent i dårlig humør. Og det ville vel kanskje også overraske meg stort om det oppmøtet som jeg har her i dag. Det er jo faktisk en god del av oss som har reist noe sånn som 8700 kilometer for å delta i bryllupet her. Det hadde vel kanskje ikke vært sånn hvis jeg hadde mislikt Morten. Jeg håper ikke det i hvert fall. Så det sier seg selv at en mann som Morten, han skal ikke slå seg til rommet det neste beste. Og der tikk jeg. Der kommer du inn i bildet. Vel ikke fra øverste hullet, det er fra det som virker. Jeg sa i sted at jeg var litt sånn usikker, eller både jeg og Morten var litt sånn usikre på når hvordan var egentlig den settingen, hvordan var det jo traf for henne for første gang. Men jeg husker veldig godt når jeg traf deg for første gang, tikk jeg. For det var like før jul. Det var i 2007. Og du og Morten, dere var så forelsket at det knapt var til å tro. Det var nesten litt sånn kvalmt. Men det artige er at sånn har det vært. Se på det nå, ikke sant? Altså, sånn har det bare fortsatt å være også. Og det synes jeg er en fantastisk egenskap. Og jeg tenker litt over at jeg tror det at dere har mange av de samme gode egenskapene. Foruten av det opplagte, ikke sant? Altså, dere er pene, flotte, nydelige mennesker, ikke sant? Så er dere også utrolig behagelige å være sammen med. Dere er upretensiøse. Dere utfyller hverandre på en fantastisk god måte. Og jeg tror at det er kanskje noen nøkkelen til dere ser. Sånn som nå også. Så har dere noen forskjeller. Men jeg tror at de forskjellene der er med å utfylle hverandre på en veldig god måte. Jeg vet det at... Morten, du kompletterer for å bruke så stort ord. Livet ditt ikke, og jeg vet også at det er livledes andre veien. Og så har jeg lyst til å nevne Sebastian. Ja, fordi det er ikke bare Morten og Tigge her, du er også en veldig stor del av det som skjer nå. Av livene til både Morten og Tigge. Og jeg tror nok det at hadde det ikke vært for deg, så tror jeg ikke at de båndene mellom Morten og Tigge hadde vært så sterke som de er nå. Jeg skal avslutte og si det at det er vel et ordtak som heter noe sånt som at det er noen mennesker som bare fortjener hverandre. Sånn som jeg ser det, så er Morten og Tikki to sånne mennesker. Maken til flottere mennesker, det finner man ikke. Så dere skal vite at jeg gleder meg enormt på deres vegne. Jeg har lyst til å utbringe en skål og si det at måtte hver eneste dag i resten av deres liv blir en fest på like linje med dagen i dag.
Takk. Og etter at vi har skålt nå, så kommer det til det musikalske innslaget. Oh,
Det første jeg har tenkt å gjøre, det er å takke alle sammen for at dere er her i kveld. Det betyr veldig mye for meg å tikke inn at det er så mange mennesker her som betyr så mye for oss. Jeg har laget en liten tale som jeg har tenkt å... Kjære Tikki, det første jeg vil gjøre er å takke deg. Jeg ønsker å takke deg for at du vil dele livet ditt med meg. Jeg ønsker å takke deg for de dagene du trøster meg, og de dagene du tørker tårene til hverandre. Jeg vil også takke deg for hver gang du ser på meg med en blikk som lyser av kjærlighet, godhet og glede. Takk for at du vil være min beste venn, kjæreste, soulmate, og i dag også min kone. Og at du ønsker å skape en fremtid sammen med meg. Og tusen takk for at du lar meg være pappa til Sebastian. Men du er ikke den eneste som jeg vil takke her i dag. Det er en person her i rommet som betyr utrolig mye. Sebastian, kan du røyse deg? Kjære Sebastian. Tusen takk for at jeg var på å være sammen med mammaen din. Uten ditt ja, så hadde jeg ikke vært her i dag. Takk for at jeg får kalle deg pappa. Du og Tikki, dere fyller livet mitt med glede, kjærlighet, inspirasjon og bitte litt irritasjon. Slik at det klør i tennene. Tenk jeg over det. Derfor ønsker jeg i dag at vi alle skåler for de to viktigste personene i livet mitt. Tusen takk skal dere ha for at dere er en del av livet mitt. Skål for Tikki og Sebastian. Takk for meg. ให้เซบาสเตียนได้เรียกพี่หมอเต็มว่าป๊าป๊า
แต่ไม่ใช่พี่คนเดียวที่พี่หมอเตนอยากจะขอบคุณเซบาสเตียนที่รักของพ่อขอบคุณที่ให้พ่อได้ใช้ชีวิตร่วมกับมาม่าของเธ อถ้าไม่มีเธอแล้วฉันคงไม่มีวันนี้ที่จะได้ใช้ชีวิตคู่กับมาม่าของเธอขอบคุณที่เรียกฉันว่าพ่อเธอและติ๊กกี้เติมเต็มชีวิตของฉันด้วยความสุขแรงบันดาลใจแต่บางครั้งก็ขั้นเขียวว่าซ้ำกันดังนั้นผมก็อยากพี่หมอเต็นก็อยากจะขอนะคะนำเสนอตับโจกว่าซ้ำส้นเขียวค่ะนะสำหรับบุคคลที่สำคัญในชีวิตของพี่หมอเต็นติ๊กกี้กับเซบาสเตียนตำจอกสกูค่ะความรักที่ติ๊กกี้ได้นำเสนอโดยพระเยซูได้ส่งติ๊กกี้มาทางสว่างให้เห็นเส้นทางแห่งพระองค์และความรักที่พระองค์ส่งผ่านติ๊กกี้แผ่ซ่าไปถึงครอบครัวและกระทั่งจนถึงวันนี้แผ่ซ่ามาสู่หัวเต็นความรักที่พระองค์ส่งผ่านติ๊กกี้นั้นงดงามค่ะให้เราได้ให้ผู้ได้ประทับใจในความรักที่ติ๊กกี้มีต่อหัวเต็นและหัวเต็นก็ขอบคุณพระเจ้าทั้งในงานนี้ที่พระองค์ทรงนำครอบครัวที่น่ารักทั้งจากที่ไกลข้ามน้ำข้ามทะเลจากคนละฟากฟ้านะคะที่ได้มานั่งร่วมแสดงความยินดีและความรักให้กับพิกกี้และหมอเต็นในวันนี้ขอบคุณพระองค์ค่ะอาเมนอโมวาเรทักเกดูนยาเอสมวันอาทันสกับชาริเอตพลังบุตรที่ได้อันดับรักันหน่วยเกี่ยวกับฟ้าการชนบุรีโอขอนแก่นโออันมูรีดกับเดฮันฮิตโอโอสโอบิสฟรามชาลีเอตเยี่ยมติเกียวหมดเดนอัลเลลูยาขอบคุณค่ะI Norge, der har vi et uttrykk som heter at det hjertet er fullt av, det løper munnen over meg. Da er det på tide å introdusere Anna Mortens beste venner, Steinar. Jo, hei. Så hva da bør du høre her? Jeg er jo bare varaforlover, så jeg tenkte at siden Espen overlevde flyreise og de første dagene, så skulle jeg slippe unna. Men så måtte jeg smelle sammen noe i går, da. Samegener og sånt, så han må jo være sånn finnmarking. Men der er det bare kaldt, og så er det litt blått, og så er det hvitt, og det er jo ikke Morten. Så kan det ikke være nordlending. Sørlendinger, de har litt grønt, og der er det bor da, men bortsett fra det, så det er ikke noe særlig å si om sørlendinger, så det kan ikke være sørlending heller. Svensker, de er bare litt gult, så det er jo ikke. Whisky, det er du glad i, så kanskje det er skotsk, tenkte jeg. Men skotter er gjerrige, det er ikke du, så kan ikke være skotsk. Kanskje du er like øl? Og så er du blid. Du er alltid snill og glad. Så kanskje du er dansk. Men Danmark er bare flott. Det er ikke Morten.
Og etter en sånn halv flaske whisky, så klarer de ikke å bygge Lego lenger. Han kan ikke det dans heller. Så da må jeg begynne å ty til de gamle... Hva heter det? Landmassene, som jeg har brukt før. Så da tenkte jeg Sydhavsøy. Det er varmt. Du liker rom. Men i livet ditt så er det ikke bare sånn skipperen din jo ned. Du er der hele tiden. Og stille er du heller ikke, så du kan ikke bare Sydhavsøy. Men så tenkte jeg, hvis vi tar litt mer om hva du er, og hva du er. Du har alltid en varm klem når man kommer. Du har alltid en varm klem når man går. Du er omsorgsfull. Det er mulig å forstå hva du sier på grunn av dialektene. Og så er du ikke så veldig utdannet, men allikevel er du overingeniør. Og så er du alltid et nytt eventyr på dager. Du går ikke av vei for å knakke noen karakterer i nivåene når du måtte si det. Og så finner vi aldri skattene på de eventyrene dere. Og så er du ekstremt kreativ, og det du lager, det blir veldig bra, blir veldig profesjonelt. Du lager vakre ting, både på data og andre, på film. Og hvis man ser 18 personer på en pick-up, og tenker, det der er livsfarlig, hvem er det som vil sagt, ja det gjør vi, det er Morten. Så jeg fant til slutt ut hva du er. Du er thai! Så dere passer jo sammen! Alle de gode egenskapene har tikk også. Så jeg ønsker at dere får bli thai, omsorgsfulle, varme, mykere og skrem, og hver gang de kommer og hver gang de går. Og lykke til videre på reisen, og jeg er sikker på at dere får et langt lykke liv sammen, og håper dere får være med dere enn vi også. Takk skal dere ha. Jeg vet at jeg kan ringe deg og få
noen som lytter, som gir råd, trøst. Det som er veldig spesielt med deg, at jeg tror at jeg kan stole på deg, og ikke bare lytter du, men du gir ganske klare råd også. Og det er veldig spesielt med deg. Du er tydelig. Du har en egen evne til å se ting klart. Ta tydelige valg. Når du føler at noe er riktig, så hører du på det. Følg hjertet ditt. Derfor er du et stort forbilde som er. Vi er samlet her for å feire i dag, og du var bestemt også der, fordi at du ville feire bryllupet ditt i tallet. Og nå, i kveld, så forstår jeg veldig godt hvorfor. For det er et vakkert sted du har vært på. Det er et vakkert sted du har vært på å si ja til din kveld. Du har alltid likt varme og åpne vakre strenger. Du har alltid likt mennesker og et fokuserende spir rundt deg. Jeg tror rett og slett du elsker Thailand, og nå kan du få enda mer på muligheten du har hatt før. Da jeg hørte at du og Dishi skulle gi til dere. Jeg vil ønske det vakre bunnparet så mye lykke til. Og avslutte med å vise noen få og flere bilder. Her er vi kanskje enda noen år yngre enn på det forrige bildet, men det er liksom mange som ligger her. Vi var ganske søte en gang i tiden. Og her er da Morten. Og meg, og vår andre bror som dessverre ikke kom med i kveld, men det er altså gøy. Helt til slutt så kommer jeg til å vise noen bilder fra landsdelen hvor vi vokste opp, hvor jeg fortsatt bor. Og sist jul så hadde vi besøk av Morten og Tikki og Sebastian, og vi kjørte snøskuter, og vi... Ja, hadde bål ute i masse kuldegrader, og jeg tror dere hadde det fint. Så velkommen igjen. Takk for meg, og skål for brudeparet. Skål! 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 Tusen takk alle sammen for i dag. Vi har ventet på denne dagen lenge. Det var 8 måneder siden vi snakket om at vi skal feire dagen vår her i Sjøam. Og så, i dag er det den dagen som vi har ventet. Tusen takk for at dere er her for å feire kjærligheten mellom meg og Morten. Det betyr så mye for meg og Morten at dere er her, selv om det var langt unna. Det var jo i Norge, det var på den andre siden av verden. Så dere kom fremdeles til vårt bryllup. Tusen hjertelig takk. Uten dere, jeg tror ikke dagen i dag er komplett, for å si det sånn. Tusen hjertelig takk. ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกท่านที่ร่วมใจกันแล้วก็ส่งความรักมาให้เรานะคะให้ติ๊กกับมอเตอร์นะคะในวันนี้ซึ่งเป็นวันแต่งงานของเราไม่ว่าระยะทางที่พวกท่านได้เดินทางมานั้นนะคะจะข้ามน้ำข้ามทะเลหรือหลายๆจังหวัดก็ตามแต่พวกท่านก็มาด้วยใจที่รักพวกเรานะคะพวกเราซาบซึ้งในความรักของทุกๆท่านนะคะที่ทุกๆท่านมาในวันนี้จากใจของพวกเราเลยไม่ว่าก่อนหน้าที่งานแต่งจะวุ่นวายแค่ไหนนะคะแต่วันนี้ก็รู้สึกว่าสมบูรณ์แบบเพราะว่ามีพวกท่านนั่งอยู่ตรงนี้กับพวกเราขอบคุณมากค่ะชาละมดอย่าให้ไ
et lite brev som jeg vil gjerne lese til deg. Klokka var 4:45 i dag tidlig. Gikk jeg på do og oppdaget jeg fikk besøk av et lite dyr. Og til rommet. Det dyret som heter Ginkgo Botai har vært på besøk til oss i natt. Det var koselig. Det var skummet. Litt etter det stoppet aircondition på rommet vårt også. Så det var mye rart som skjer. Jeg fikk ikke sove mer. Jeg lå våken og ble veldig rastløs. Men en ting som plager meg mest var at jeg klarte ikke å skrive tale til deg. Dette må jeg avsløre meg selv. Jeg prøvde å skrive så mange ganger, men i løpet av 8 måneder, det ble aldri bra til å beskrive følelsene mine til deg. Det er ikke nok. Vi ble kjent i høsten 2007, mente jeg, unnskyld. Gjennom Match.com. Det var et selskap som drev å finne kjærlighet til folk på internett. Det var du var den eneste av 800 personer som var interessert i meg. Mellom 4 dager som jeg var medlem. Du var den kjekkeste av de 890 som var interessert i meg. Og da er det du som står her i dag, sammen med meg. Og dele denne dagen med kjærlighet og glede. Vi viser kjærligheten vår og bestemmer til å være sammen resten av livet. Donika har jo noe. Jeg må nesten lete etter litt, fordi jeg hadde ikke tid til å skrive så pen som jeg ønsker. Så det er litt kaos. Men jeg skal beskrive følelsene mine til deg, min kjære Morten. Rett før jeg bestemte å være sammen med deg, jeg sa til deg at jeg vet ikke om kjærlighet finnes. Jeg vet ikke om det er noen som kan elske meg som hvem jeg er. Du sa til meg, la meg vise deg hvordan kjærligheten er. Etter jeg hørte du sa det til meg, jeg var usikker om du mente det. Du sa akkurat da og da, men jeg sparte disse ordene i hjertet mitt og la dere gå fra dag til dag. Du viser meg virkelig kjærlighet på mange forskjellige måter, slik at jeg ble overrasket mange ganger. Gjennom alle årene vi ble sammen, jeg kan ikke telle hvor mange dager vi har vært sammen. Men det som jeg vet, er at jeg har fått så mye kjærlighet fra deg. Du har tatt vare godt på meg. Dessuten, du er en fantastisk pappa til Sebastian. En pappa som gir hele hjertet sitt til en liten gutt som trenger masse kjærlighet og omsorg. Du er god, snill, du er hjelpsom, du trøster meg når jeg har det vondt og vanskelig. Jeg og Sebastian elsker deg, og vil gjerne være rundt deg resten av livet vårt. Vi har hatt både gode og vonde dager sammen, jeg og du. Vi kan være gode venner, kjæreste, bror, søster eller fiender noen ganger. Hver dag når jeg er sint på deg og lurer på om dette går, og om dette betyr noe i det hele tatt. Av og til det er så vanskelig å fortsette å være sammen. Men takk Gud for at jeg lærer meg og tilgi, og se på positiv sida. Og se på kjærligheten som vi har til hverandre. Det betyr mye for meg. Og jeg tror med en gang at dette kommer til å gå bra, uansett.
fordi jeg elsker deg, og vi elsker hverandre. Det er ingen i denne verden som er perfekt. Vi ble født for forskjellige siden av verden, men det som gjør at vi er sammen, er det på grunn av kjærlighet. Tusen takk for at, Darlene, du betyr alt for meg og Sebastian. Jeg elsker deg dypt. Jeg elsker deg hver dag. Og jeg kommer til å elske deg. Jeg håper resten av livet vårt. Jeg har en liten gave til deg, som jeg ønsker å gi deg. Det er en sang som betyr så mye og kan beskrive følelsene mine til deg. Det var... Ok. Nå har jeg sagt det jeg mener, og føles på norsk. Nå skal jeg få lov til å oversette på tøy til andre som sitter her i dette rommet også. สำหรับคำกล่าวในใจของติ๊กที่ไม่ให้กับโมเตอร์นะคะตอนนี้ติ๊กจะขอแปลสั้นๆนะคะง่ายๆติ๊กบอกว่าโมเตอร์เป็นคนที่สำคัญในชีวิตของเราเราผ่านเรื่องราวชีวิตกันมามากมายทั้งวันที่ดีและวันที่ไม่ดีบางทีความรักก็ทำให้เรารู้สึกดีบางทีเวลาที่เราไม่เข้าใจกันความรักก็ดูเหมือนว่าอาจจะไปไม่รอดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสรุปแล้วคือติ๊กรู้จักคำว่าให้อภัยนะคะเราต้องให้อภัยต่อกันเพราะว่าเรารักกันเราถึงให้อภัยต่อกันและติ๊กก็ขอบคุณโมเตอร์ที่เป็นทั้งคู่ชีวิตเป็นทั้งเพื่อนที่ดีที่สุดเป็นคนที่ทำแต่งเติมสีสันให้กับชีวิตของติ๊กและเซบาสเตียนในวันนี้ติ๊กขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ตอบคำอธิษฐานของติ๊กให้ได้พบกับผู้ชายที่ดีคนนี้ขอบคุณพระเจ้าค่ะและขอบคุณทุกคนค่ะและติ๊กก็มีของขวัญให้ที่มอเตอร์นะคะเป็นเพลงหนึ่งที่มีความหมายตรงใจกับที่ติ๊กอยากจะมอบให้เขาเชิญรับฟังค่ะ From this moment Love has begun From this momentI give my hand to you with all my
Oh.